Nee. Muss man mit Kies. Spiller en guitar med en stift. Oh, stop with your butt. Guitar med stickshift. Och det har ratt så här så har spänt. Så lagar min den här ratt pedalplattan från den där. Get. Sadda hårt så har ni chans här. Det här är gräs här. Folk mägen, folk mägen. Mm. Är du också färdig med det? Läxer för fan. Vilket sådär. Så bra ut den här.
Das sagt, kommen Sie jetzt. Ah, kommen Sie jetzt. Kommen Sie. Ich Excellent pipe. Excellent pipe. Ich kann längst und störst du bist. Vad ändras? Ring. Vilket är det bara? Vilket är det ändras ingenting? Number. Vilket är det bara? Vilket är det bara? Wheat, white. Lizard. Case. Vilket är det bara? Det är en lizard där. Det här är lizard. Vilket är det ändras här? Det så har man vakt ungefär. Man tycker såhär man tycker såhär man som har epilepsi och har svårt för blinkande ljus. Yellow tycker såhär light bar, light bar. All LED strobe lights. Yellow, yellow, white, red, röd ska jag ha, det här är coolt, rött och blått, rött och blått, som en emergency, stilla, stick drift, så left corner, strobe. Red, white, blue. Okay. Så bara blått ska man också ha. Man kan ha blått och vitt. Finskt. 20 sådana. Green kan man också ha. Man kan ha grön också. Vad kan man mer ha? Pink! 20 sådana. Man kan ha pink. Purple. Kugen. Pink purple. Pink purple. Kugen. Pink purple. Kugen. All is so pink purple. Det ska ha pink purple. Ja. Windows. Kugen. Man börjar klinga. Kugen. Kugen. Det tar mörkt. Ingen. Så Reaper body. Ja, den. Ja, kolla här. Grim, the Grim Reaper. Det är Halloween. Kukisar. Red trim. Här är det här. Det här är det här.
Ingen black om du har kisset. Du kan ikke stop, du kan have den her var cool. Og du kan have fin vej. Den her var cool. Metallic brown. Du kan have metallic svart. Metallic black. Her var. Metallic mask. Du kan have brown. Jeg tror, jeg tager her metallic brown. Metallic blue. Tager her metallic brown. Man sitter där och står för att gitarrbar. Här finns det. Blå. Blågrön. Varför? Tack blå. Igen. Ta den här. Där. Gitarrbar. Jag får bygga. Det här var interior. Interior. Igen. Svar. Gitarrbar. Svar. Limegrön. Limegrön. Ska jag ha. Vad är limegrön? Green svar. Gå. Det blir perfekt. Men det är för mörkt, man ser inte när man går ut. Så bygger jag. Det blir bra. Det blir fint här. Och bygger sal. Och bygger. Sälj färg nu för att ha det här. Galvanized. Krom, nu har vi här och stål. Krom. Här silver, blues, aluminium. Gitarr bara. Vad är det här för? Bara brown. Det här silver. Färg. Så, vänta vad vi gör. Här. Ta den här. Innan bara. Och så får du bygga. Så får du bygga. Så får du bygga. Ta den här. Det blir bra. Högsta kapacitet. Det är 8. Det blir bra. Det är bra. Så får du bygga. Så får du bygga. Jag har skärbord. Jag har ett skärbord. Jag har inte. Vilken jag har. Kugelmar. Har du ett skärbord redan till andra? Ja. Kugelmar. Jag har ett skärbord redan, så står det inte det för. Kugelmar. Har du ett skärbord redan? För det här. Jag svarade inte hans. Jag tyckte han var riktigt konstigt. Det var konstigt, han sa det var konstigt. Kuken sa det, kuken sa det bara. Då har jag 12 meter. Ska man höra. 10, 9.
Der må så lidt ekstra, der er masser med felt med lige røg, råd. Det er det, der og så andre hårdt. Og du kan forfølge unrealistisk, du kan unrealistisk feeling. Du kan forfølge. Du hänger fast där nu. Tror du när grejen hänger fast? Nej. Ska du iväg med vägen? Det är så. Du är i vägen. Jag kommer att gå väldigt bra där också. Kör in den här. Kuken bra. Det var väldigt bra. Gick. Vi kan vad är pinnen där? Vad är pinnen till för? Gud. Vad är pinnen till för? Jag åker här ut. Vad är pinnen var det? Gud. Vad är pinnen till för? Gud. Vad är man blinkar här? Det här är strobe light. Det här är varnar för att jag hade strobe light samma. Det är för vissa som inte kan ha epilepsi för att få dem här. Stäng av strobe light. Mycket blinkande på den. När jag inte gör en video kan jag ha strobe light på. Hur ser man att jag har en video där jag ska ha strobe light? Så det är titt på för alla här lite. Så jag pinnar av det. Körbfinner. Eller vad? Ja. Okej. Vad har den här pinnen? Gud, vad? Gud, det är så. Jag vill hitta den här. Hittar den där. Gud, vad? Gud, vad? Gud, vad? Jag har haft en skuldsäck. Gud, vad? Det här var jag ska ha. Det är så här. Okej.
Super. Super, super Morgen. Ja. Also die alle Baller sagen wir mal. Die vier Baller.
Ingen stikker. Ja. Funka.
Tiggen! Så mycket var för den stickdriften här borta. Jag testar en grej. Fortsätt. Hecho, ¿Qué? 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 Jag har mindre bara. Så ett. Inte bara. Tycker inte att jag har varit. Okej. Jag behöver inte bara den. Okej. Nej. Jag behöver inte bara den. Jag behöver inte bara den. Jag behöver inte bara den. Jag Jag har sålt sådana på här. Jag tycker att det är någon plats för mycket bara. Vad säger du nu? Byggstolpe. Gå, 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 gå